Programmet presenteras av Öresundskraft, energibolag i Öresundsregionen. Hur ska samhället faktiskt tillhandahålla energi på ett bra sätt som är uthålligt i framtiden? Vi får jämt och ständigt påminnelse om att släcka ljuset och rycka ut tv-sladden ordentligt. Men vilka förändringar står vi inför? Vad kommer påverka oss mest och vad kan vi själv påverka? Och vad kan företag göra för att hjälpa varandra? Möt Anders Östlund som svarar på hur energibolagen ser på framtiden. Hur de på ett nytt sätt samverkar med industrin för att skapa smarta energilösningar. Till godo också för industrier som ni kanske inte riktigt trodde fanns. Häng med i det åttonde och sista programmet av Energi för framtiden. Det finns mycket pedagogik i det här när vi pratar energianvändning. Samtidigt finns det naturligtvis otroligt mycket att göra för oss andra som är med i den här energivärdekedjan. Alltså att tillföra mer förnöjelsebar energi, att minimera alla förluster som finns i de här systemen. Alltså jag tycker det är jättebra att man jobbar med den här småskaliga produktionen. Och jag tror det är en jätteviktig del i morgondagens energisystem också. Och det skulle förvåna mig om inte sol är basen för den framtida energiförsörjningen. Och då måste man ta tillvara på alla möjligheter man har att producera solel till exempel. Sen kan man ju säga att vindkraft är också en form av solenergi. Vi tillverkar framförallt kemikalier som används i applikationer för att rena vatten, dricksvatten och avloppsvatten. Och i många länder så är det en bristvara med rent vatten. Så att man kan säga att våra kemikalier ger förutsättningar för att få rent dricksvatten till 400 miljoner människor i världen. Kemira har produktionsanläggningar över hela världen och den som ligger i Helsingborg är den allra största. Och här har vi valt att ha ett industriparkskoncept. Så på industriområdet finns det fler företag än bara Kemira Kemi. Och det skapar väldigt många synergier, framförallt på energiområdet. Redan 1974 började man leverera industriell restvärme från den här industriparken till Öresundskraft som på den tiden hette Helsingborgs Energi. Och det har varit en väldigt viktig del för att kunna minska koldioxidutsläppen i Helsingborgs kommun. Hållbarheten och det som driver mig i mångt och mycket. Jag tycker nog det här med klimat, med CO2-utsläpp, det är söndertummat. Så. Men det vill bara konstatera att vi idag lever på ett jordklot som inte kommer räcka till för de framtida generationerna. Och vi måste agera mycket smartare. Vi måste minska vår förbrukning av ändliga resurser. För att se hur man kan spara energi så måste man börja se var använder jag energi. Så att göra en enkel översyn av vilka energikällor använder jag och hur mycket. Det är en ganska bra början för att sen kunna analysera, ja men vad kan vi förändra för att få ner de här volymerna eller få ner den här räkningen. Sverige ligger långt framme idag, men vi vilar på gamla lagrar. Och jag tror det är jätteviktigt att komma ihåg det. Det svenska energisystemet är baserat på beslut som fattades för 50-60 år sedan och som har visat sig vara jättebra över tid. Men om du tittar på den nya tekniken som kommer så är Sverige ett u-land med, på solenergisidan, på förgasingssidan till exempel. Det är många, och vindsidan inte minst, det är många andra länder som har kommit mycket, mycket längre än vad Sverige har gjort. Och det ska vi vara mycket medvetna om. I framtiden när det gäller energianvändningen så tror jag det kommer faktiskt vara som idag i mångt och mycket. Att det är upp till varje person. Man har en egen agenda när det gäller det. Men jag tror det kommer vara mycket lättare att vara energismart. Och då finns många lösningar på plats som gör att det finns mycket intelligent teknik som jobbar i bakgrunden. Som gör att man faktiskt blir mer energieffektiv. Det är jag ganska säker på. Åtta program om energi har det blivit. Elkraft, sol, vind och vatten. Energi för framtiden. Om vi alla hjälps åt så räcker den riktigt länge. Också till de som kommer efter oss.
Programmet presenteras av Öresundskraft, energibolag i Öresundsregionen.